Alltså jag är lite upprörd, va? För jag tycker det är så mycket orättvisa här i världen, va? Nu är det ju fotbolls-EM till exempel. Och så håller de på och friidrottar i USA. Men i Sverige är vi ju 10 miljoner. Ja. Och i Polen är de massa mycket mer miljoner. Och i Tyskland är de också jättemycket mer miljoner och sådär, va? Ja. Och då tycker jag så här. Då borde det liksom vara procentuellt sett. Liksom, Sverige har ju inte lika många bra fotbollsspelare och friidrottare att välja mellan som till exempel Tyskland har, va? Så det är ju jätteorättvist. Och Finland har ju bara några miljoner. De har ju ännu mindre liksom chans att hitta bra spelare, hockey och fotboll och tennis och allt sånt där. Alltså har ni tänkt på hur fruktansvärt. Kina, de är en miljard. Och Indien också. De har ju många mer att välja på än vad Sverige har. Det är orättvist. Jag tycker det är fel att det är orättvist. Och sen har min röst försvunnit. Det är ännu mer orättvist. Nu blir jag alldeles kränkt. Ja, nu gick det över.